som en inbjudan skriver på. Ståldörren på glänt. Det låter inte alls bra. Nej. Jag sträckte ut handen och ner på handen. Jag drog försiktigt upp dörren. Jag kommer knacka på trädörren. Det första knackningen stängde dörren. Det var mörkt där inne. Jag kunde inte urfölja någonting. Jag tittade ner och där på tröskeln såg jag i det grå gryningsljuset en mörk fläck. Ingen rör sig. Jag drog pistolen och riktade in mot det ogenomträngliga mörkret. Lacey, kan du höra mig? Ingenting. Inte ens ett eko. Det var som om mörkret uppslukade allting. Inklusive ljudet av min tröst. Flunkande blodpölen i tröskeln ledde en rännande ner på gatan. När Harrison och Chavez bräckte ficklampan och följde.